Hej. Hallå. Gud vad söt. Vad heter du? Docka. Durna. Hur gammal är du? 16. 16. Så jag fyller 17. Nej. Det är klart ju det. Ja, mycket väl. Ja, alltså, okay. Så det är första året du har kunnat söka med andra ord. Oh. Och du har väntat på den här dagen. Väntat och väntat och väntat. Hur länge då? 5 år. Fem år? Ja. Herregud, det var inte dåligt. Vad tänkte du sjunga? Halleluja. Halleluja. Varför ska du sjunga just den låten? För den är så bra tycker jag. Är den så bra? Den är jättefin. Och den är så här, ja. Söt, den är så bra. Den är så bra. Ja. På vår hemsida säger så här, vad den gör, sjunger inte det. Jag vet, jag såg det igår, jag fick panik. Jag bara, men sen såg jag att det var så här chattformen, bara, djuren kanske inte tycker så. Och sen hände det. Jag bara, fick panik, typ ringde alla jag kände. Alla bara, ta det lugnt, kom och prata. Nu känner jag bara, du måste köra. Nu måste du köra. Kör på, varsågod. There was a time you let me know what's real and going on below, but now you never show it to me, do you? And remember when I moved in you, the holy dove was moving too, and every breath we drew was hallelujah, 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 hallelujah. Ska jag fortsätta? Jag älskar dig. Fy fan. Du är helt otrolig. Helt fantastiskt. Wow. Kan du tänka dig vänta 5 år till? Nej. Nej, jag skojar bara. Grattis, du har gått vidare. Kom vidare. Kör. Jag fick rysning av hela ryggen. Sträck efter biljetten nu. Du får inte gå fram. Om du når biljetten så får du den. Nej, det kan du få. Tack så jättemycket. Tack så jättemycket. Ni vet inte hur mycket det här betyder för mig. På riktigt? Ja. Va? Du fattar inte det. Nej, det här är ett skämt. Grattis. Välkommen till Idol.